cooking, pissing when I really get to clicking, but I'm looking for a sister to the bottom when I kiss her. If you want some, never mind, just let me know. Vad sitter du här och håller på med? Vet du vad jag gör, Nishti? Ja. Jag släktforskar. Det gör jag. Ja. Jag har hittat ett sånt himla häftigt sätt. Jag var ju med i det där, kommer du ihåg det där programmet? Vem tror att du är? Jag tror att du är, ja. Ja. Och då fick jag verkligen upp ögonen för så här, jag menar, det var ju så mycket spännande som kom fram. Det var ju så här präster och galna, mörka kalkbrännare. Kalkbrännare och alltså massa skumma saker i min släkt. Och då tänkte jag så här, gud vad kul, vi måste ladda ner det här MyHeritage. Så det här är ett samarbete med MyHeritage och nu tänkte jag ta reda på lite mer om mitt förflutna. Och såklart Nishtis förflutna. Och även visa följarna hur man gör kanske. Och även visa följarna hur man gör. Det som är så jäkla häftigt, det är att du på ett så himla enkelt sätt, genom att bara logga in och gå med här, så har de 16... Vad är det, miljarder? Ja, 16 miljarder uppgifter om liksom, ja, kanske mina gamla släktingar. Eller Nishtis. Så det ska bli så sjukt spännande att gå in här. Du har redan gjort en sån här till din pappa. Ja, jag gav det i present till honom. Men det var en sån här DNA-svabbning. Så man får se liksom exakt var man kommer ifrån. Så. Just det. Men här ska vi då logga in och vi ska se om... Vad som händer helt enkelt. Vad som har hänt i släkten. Så ska vi se. Vadå, det är ju bild och allting på det där. Ser du? Du är den enda som har bild. Kändis. Har du varit här inne och pillat lite i förebyggande syfte? Aldrig. Va? Och det är för alla dina eventuella släktforskande släktingar där ute. Jag är Swedish model, writer and television personality. Ja. Ja, nu är jag inne på släktträdet här. Och jag har fyllt i min pappa och mamma, Max och Agneta. Det är så himla spännande nu. Nu tänkte jag, nu ska jag gå vidare. Man kan säga, alltså det är sjukt lätt att göra det här. Det kan liksom, till och med jag kan göra det här. Så nu tänkte jag gå in här på forskning. Om vi tar det här matchningar utifrån person här ska vi se. Jaha, Maria Svensson, 18 oktober 1958. Det är den enda, eller? Det var den enda. Ja, din familj, de är inte så intresserade av släktforskning. Nej, men då bjuder jag in. Alltså... Ja. Men då kan vi ju då gå in... Man kan ju se, vad har du för ursprung, ja, älskling? Ja, jag vet inte. Ja, min profil. Exakt, det är 4 år sedan jag gav den här till honom. Det står ju här. Se etnicitet. Min pappa då har i nuläget 500 plus DNA-matchningar. Tyvärr är många av dem är liksom väldigt långt bort, men det är ändå kul ju. Mm, väldigt kul. Men se etnicitet, så kan man då se här. Han är 70,2% skandinav. Men du är ju alltså, vi måste tänka alltså, att det blir att du är ju det också. Ja, men jag är min mamma också. Så allting delas ju på hälften med mig då. Mm. Han är pappa är i alla fall 70,2% skandinav. Mm. Och det är väldigt mycket nere i Skåne. Hans liksom gener kommer från Skåne. Oj, Nishti. Det är därför jag har haft oturen att dras till folk från Skåne. Han är engelsk 25%. Mm. Östeuropé 3% och balt 1,7%. Mm. Det här är faktiskt helt kul. Mm. För att även om man vet vilka släktingar det är, så just DNA-prylen i det här är ju jävligt intressant. Mm. Ja, men det var ju himla spännande att få reda på det där om Viktors familj. Jag får nu hålla på lite mer för att se liksom verkligen var min familj kommer ifrån. Men det kommer jag göra för jag tycker det här... Du kanske gör ett DNA-test?
Ja, men det är klart att jag ska göra. Men det är så sjukt spännande. Ja. Alltså otroligt spännande. Och att dessutom man kan hitta liksom matcher med gamla släktingar. Mm. Så kul. Ja, om ni signar upp så får ni 14 dagars gratis test av den här roliga sidan, MyHeritage. Och vill ni sen fortsätta så får ni 50%. Och då gäller det bara att klicka på länken. Som finns i beskrivningen. Som finns i beskrivningen. Ja. Alltså så enkelt. Så gå in och testa det här nu också. Det är så spännande. Och det är en kul grej att göra så tillsammans med sin kille eller tjej. Vem vet? Vem vet vad man kan hitta? Kan jag och Nishti vara släkt? Nej, det hoppas jag inte. We never know. Ja. Hejdå. Julina har lovat att inte köpa mer grejer. För det kommer in bud här var... En i kvarten. I ett halvår har det kommit. Och nu är det... De är alltid rädda för hundar. Oh, herregud. Wow. Hej. Men hur tänkte du nu? Va? Vad sa du? Hur tänkte du nu? Jag kände bara, när det här dök upp. Det ser ut som Saddam Hussein, som Saddam Hussein hade gillat bambu. Va? Vad sa du? Du hörde. Hur kan du säga Saddam Hussein? Han var ju inte en bra människa. Nej, men han gillade ju såna här extravaganta grejer. Det är bambu här. Saddam, du har liksom gått och blivit här. Men det här är trevligt. Ja, men vad fan ska du ha det? Det här är ju... Ja, visst är den fin liksom på... Liksom en massagesalong. Eller typ... En sån här thailändsk restaurang. Ja, du får öppna en liten... Du får köpa en massagebänk och börja. Kan du ha den här i repan? Jo, men då gör jag det, Nishti. För jag kände, när jag såg det här, speciellt den här, så kände jag... Jag kan liksom inte lämna den här dagen utan att köpa hem det här. Mm. Det var jättebilligt. Ja, och vad är billigt? Ja, 2000. Varför ljuger du? Tusen sa du och så tittade du på de här. Det betyder att de här kostar 2000 kronor styck då. Varför vet du när jag ljuger? Därför att jag har liksom varit ihop med dig i liksom 4 år. Fan älskling, jag kommer ju aldrig kunna ljuga för dig. Nej, jag vet, du kommer ju aldrig undan, men liksom... Fan också. Jag tycker det är så trevligt. Det som hade precis blivit liksom... byggt om här nu i 8 månader för att det skulle bli lite mer luft. Mm. Den luften försvann nu. Mm. Kan man säga att jag är en shopaholic? Ja, det kan man ju verkligen göra. Men du är också en idiot för att... Var ska du ha dem? På riktigt, var ska du ha dem här? Det finns ingen plats för dem här. I källaren. I källaren? Ja. Okej. Okay. Jag ska skapa en oas där nere. Mm. Med plastplantor och de här. Ja. Jag ska ha en massageställe i källaren. Ja. Och du är välkommen dit. Ja, tack. Nu tycker du är bra. Hur tror du att den här ska gå ner i det här hålet här? I det lilla hålet där. Det kan du glömma. Bambu Saddam. Det här är fräckt. Bytte du sönder stolen? Ja, det gjorde han. Hela det där. Åt han upp direkt. Titta, de här kuddarna. Nej, det går nog fan inte. De där heller. Ja, så kommer de där jävla kuddarna fram också. Det är väl kanske topp... Kanske den där 78:e... Stjärna som står vi har suttit i, eller rör. Så lite. Mm. Ja, då ska de vara här då. Ska man gå och slå tårna i de här i 68 månader. Vi har ju regler på grund av att just det här inte ska hända. Men det händer ju hela tiden. Det jo, men nu satt den i foten. Nu blir det inget mer. Nu men blir det inget mer. Jag har levt med den här psykiska problemen. Ja. Va? Ja. Det är liksom någon slags... Nej, men det är inte lika jobbigt som det är för mig. Och jag höll ju precis på faktiskt att glömma det, att här idag när jag satt ner och klippte så, ja, då kom den här spegeln in. Också efter utfärdat köpstopp. Jo, men det är något renässansaktigt. Jo, men den är... Va? Det är någonting som liksom man har på ett slott. Och du liksom kanske borde köpa slottet innan du börjar inreda det med renässansspeglar. Vad ska vi göra med den här nu då?
blir källaren då? Ja, men det är som... Ja, och så att den här, det här rummet är ju fakt nu. Och så har du fortfarande inte packat upp här från Cannes. Kommer en ny spegel. Och där har blivit då... Så Bambus Saddam har öppnat massagesalong. Så att det blir mindre och mindre här uppe. Vi har precis byggt om. Välkomna, just det. Mm. Välkomna till min salong. Hallå, nu står han och tuggar på bambet här igen. Jag klippte han upp en till där. Skojar du? Han är som en jävla bäver. Vad gör du? Ah, ja, men vi ska ha en trevlig bildning. Ja. Och de här kommer ingå. Ja. Spegeln är, den är så stor. Men här är det här fina liksom landet. Ja, men, och det är... Här är det ju massvis med olika växtligheter. Här för att de här, solen kommer inte åt. Nej, men du, då är det väldigt liten i det på toppen. Det är bättre att ta när man är... Nej. Ha. Det är för lågt. Det var bra, det var massor. Det är för lågt, älskling. Jävlar. Nej, men sluta ni, det är inte kul. Kan du skrika lite högre? Högre! Snorren, eller hur? Han är dum i huvudet, ja det är han. Ja. Jag litade ju på dig. Nej, men inte på tjockleken har jag ju sagt. Man kan aldrig lita på mig då. Nej! Liksom... Nej, nu har det blivit ett hål här igen. Där jag inte ville att det skulle bli ett hål. Det är inga hål. Ja men snälla, Nishti, det är inte okej. Okej, men jag klipper av det där. Nej! Vad är det inte pappa fattar? Nej. Ja, han är dum i huvudet, visst. Den här, sol. Jävelen kommer ta dig om du klipper på brädan, Nishti. Ja. Vilda? Hej! Har du en bobbe? Hur kan du ta av en då? Kan du gå och ta av en då? Kom igen, det är du som är svag. Börja på gym. Kolla. Sol. Ja, börja på gym, helt ärligt. Aldrig. Akta, du står inte på staketet. Det är inte så jävla plåkigt, tycker jag. Jag har skrikit. Jag har ont i öronen mer än ont i armarna, men jag ska gå in och se vad hon tycker. 3 av 5. Så trädgårdspojken är klar. Jag hoppas verkligen att det blir snyggt. Ja, ja, ja. Jag är med. Vad är det? Jättefint. Va? Seriöst? Men... Är du sjuk? Behöver du gå in och lägga dig ett tag eller? Nej. Har du feber? Nej. Va? Nej. Men du är nöjd? Ja. Okej. Okay. Har du tagit en sup? Nej. Okej. Okej. Allt håll... Ja, du har gjort det väldigt fint. Det är fint för din skull för att vi ska ha en dejt. Okej, okay, trevligt. Hej. Carolina. Hej. Viktor. Vi ska ha en dejt. Är det så? Ja. Okej. Okay. Gift i första ögonkastet. Jag har hört att du är lite frisläppt. Ja, det är jag. Nej, men herregud. Hej. Ja, men nu, vad ska vi? Vi ska till den där fantastiska plantbutiken, du vet, som... Men vi var ju precis där. Gustav Sill. Ja, vi köpte ju halva butiken sist. Det är lite konstigt kanske att vi tar dejt där igen då. Ja, men vi har dejt efter. Det blir en liten... Ja, men då gör vi... Snabbestit och sen... Och sen så ska vi ta ett ligg i skogen. Ja, okej, okay, bra. Men vi tar en snabbestit. Busken. Nu är vi ändå på ett buskställe. Ja, jo. Då kommer de ringa polisen. Vad sa du? Då ringer de polisen. Tror du? Ja. Det blev det, ja. Ja. Gick det här kalaset på då? Jag vet. Nej, skit i sig det då. Men jag tyckte du var väldigt snabb i alla fall. Tycker du det? Ja, du gick inte runt och flumma så mycket. Jag tror... Tror du att det kommer bli fint? Det tror jag. Har du fått massa fina grejer, Nörte? Åh, hon har fått från Geggamoja.
som är så sjukt gulligt. Titta nu du. Titta. Kolla vad fin. Jag svimmar. Är det räv på eller vad är det? Uggla. En liten cool grej i alla fall. Kolla nu du. Titta. Nej, den, ska du ha den? Kanin unicorn typ. Ska du ha den nu du? Och sippen går två ways så att man kan öppna bröder på när man byter blöja. Mm, det är jävligt smart. Mm. Att inte alla barnkläder är smarta. Vissa av de här behöver man ju liksom en utbildning för att ens kunna knäppa ur. Ja. Sjukt fina grejer. Mm. Oj. Det blir en liten semesterfirare på en gång tror jag. Så fin. Så fin. Är det folk som kommer här igen med grejer? Fan, nej, nej. Kött, kött. Här kommer det med grejer. Bord. Fan, annars det. Fan, du. Men du? Ja. Vad sa det? Var det inte köpstopp? Vad sa du? Var det inte köpstopp? Jo. Jo, just det. Igår blev det ju köpstopp. Vad är det som kommer nu då? Nej, vad pinsamt. Jag råkade köpa ett bord. 3998. Men... just det. Vad ska vi göra? Nej, jag vet inte. Vi får omyndig förklara det. Det är det enda. Kan du ha hand om pengarna? Eller hur funkar det? Jag är inte jättemycket bättre själv, men... oj. Nu kommer en jättelång ros här också. Ja. Den ska klänga här, det är snyggt. Mm-hmm. Tror det eller ej, men nu kom det ett tillbud. Klockan är 8:30 på kvällen. Vad fan? Jag tror inte jag varit så här lycklig på länge. Det blev ett olivträd ändå. Kolla härifrån. Mm. Nej men kolla gosset. Ja. Är det typ inte det gosset som har sett? Jo, det är skitfint, men... och vet du vad? Det står ju två döda olivträd där nere vid poolen. Vi sa ju att vi inte skulle ta några fler olivträd. Men vet du vad? Ja. Nu har jag ju... och där kommer du inte kunna stå. Det är, där är ju skugga hela dagen. Nej. Nej. Vet du vad? Mm. Det här blev så bra. Men den kan inte stå där. Den kan inte det. Nej, det är skuggsida. Solen går ju upp där borta. Mm. Och sen går den ner där borta. Vilket gör att det är skugga där hela dagen. Och den där väger ju nu... jag är jätteglad att du är lycklig. Men det här är då det sjätte olivträdet som du köper... och ta död på. Nej, det lever ju. Oh. Välkommen till Toscana. Här bor jag. Ja, gå och lägg dig. Det är jag som är Brigitte Bardot. Så. Ja, Brigitte måste för fan ha ett olivträd. Jo, du har ju en hel jävla kyrkogård med olivträd där nere. Men du, älskling. Ja. Nu ska vi snart gå och lägga oss. Kommer det knacka igen på dörren idag? Va? Nej. Ingen mer nu? Nej. Vi får inte plats. Nej. Du är en sån här hoarder. Jag vet. God natt. God natt.